är om man säger att den överdelen oftast, de har ju drasklat, den blir tuffare på den då. Ja, ja. Men det är ju inte sådär gripp och fel. Nej, nej. Om den hittar glas där oftast. Nej, nej. Det kan vara att de står lite för långt i kanten eller att de är snea. Ja, just det. Så att det har vi inte varit så tuffa på. Men mycket roligare än ofta när den suger tag här nu och så lyfter upp det. Så när den kommer dit eller när den går framåt eller ligger över bordet. Ja. Då, ja. Ja. Och så samma hörna. Ja, just det. Jag vet inte om de ligger så på något glas ska de ligga lite. Där ser du den står lite oroligt längst ner där på kanten. Ja,